God jul allihopa, välkommen tillbaka till julsen och glad julsen på. Idag så tänker jag visa, jag vet inte hur det gick så snabbt jag skulle prata. Men idag inte visa upp några julkoppar. Jag är hemma hos min pappa, då kör vi. Det är den här och det är den första. Det är den, alltså ser ni hur fin den är. Den är ju på riktigt fin. Ja, det är julvaken, julstaken och tomte som ni ser i fönstret. Julstaken i fönstret, kan man se. Där ser ni, ja. Och här är en sån julkopp. Fin, wonderful. Men ingen snö ute. Dåligt, ingen snö. Sen har vi den här, den är ny. Den har ni inte sett tidigare, men den är så fin för den är vit och grå som precis som jag vill ha det. Mycket fina rött, vitt och grått och silver ska det vara till julen. Ja, och så har vi en sån som spelar julmusik. Ja, men här har vi den. Ja, yeah. Fint. Ja. Och det är väl de jag ville visa för er idag. Jag vet att det blir väldigt korta videos, men det är varför jag ska åka ladda upp så många videos som jag vill. Så då hörs vi i nästa julvideo. Julia, julkontra och julpa med. Så kommer jag visa något nytt i nästa julvideo. Det kommer mycket sådana. Ja, så på julklockan och julleda. Och så på, ja, och allt och dela. Och julleda. Så hörs vi i nästa julvideo. Glad julsember, god jul, ha en bra julsember. Hej då!